Gäller deppor så kan man göra något på stortugan. Nu kör vi. Färdig lång i min automobil. Den dricker 3,5 per mil. Men vad gjorde det när hon var med? En godis som hon är strax bredvid. En natt med stjärnorna bara vi två. Och no particular place to go. Riding along in my automobil. Jag tänkte jag kör min gamla stil. Så jag la armen bakom hennes rygg. Hon sa hon kände sig väldigt trygg. Kaffen var nere och radion var på. Och no particular place to go. No particular place to go. Så efter en stund jag sa som så. Att eftersom kvällen är varm och skön. Kan vi vädra ut i kärleksön. Men när vi parkerat i en hast. Så satt hennes säkerhetsbälte fast. Vilken tur. Running along in my Chevrolet. Och säkerhetsbälte det hängde med. Försökte länge att knäppa upp. Men det jävla snöret det sa stopp. Och klockan är bara 1:15. Och no particular place to go. Så kan jag också komma ställa en tid.